Jag vet inte om det ligger något i det här. Jag har svårt att säga early release. Men jag vet också att Golf har svårt att lösa sin early release. Att vi använder mycket handledarhänder, vi flippar klubban, allt vad det nu heter, är tufft. Men vi kommer åt det i den här videon. Välkommen till dennisbygolf.se, mitt namn är Max Persson. Och en early release, eller att vi släpper iväg klubban, eller att vi flippar händerna genom träffen, är vanligt och ett stort, stort problem. Jag brukar enkelt beskriva det som att det kroppen inte gör, måste armarna och händerna göra istället. Så om min kropp rör sig mindre bra, kommer jag behöva release klubban tidigt, eller varför inte bara flippa händerna genom träffen för att få iväg bollen? Och det här är lätt att förstå i teorin, men hur får jag min kropp att röra sig bättre? Hur vet jag? Och hur kan jag träna för att flippa mindre, release senare och träffa bollen bättre? Det här är övningen för dig. Det jag kommer vilja att du gör är att få ställa upp precis som vanligt. Tar vi och ställer upp precis som vanligt, men sen kommer jag flytta min nedre hand ner en bit på skaftet, en bit på greppet, så min vänstra hand är min övre hand, är högst upp på greppet, min nedre hand är längst ner. Så här har jag helt plötsligt tagit lite mer av ett hockeygrepp eller innebandygrepp eller vad vi nu vill kalla det. Lite mer så jag hade slagit ett slagskott. Men din uppgift härifrån är att faktiskt svinga den här klubban som en golfklubba och försöka slå bollen så bra som bara möjligt. Det du kommer göra här, om vi har problem med att gärna flippa händer och handleder, är att du kommer se att det blir mycket lättare för mig att göra det här. Om jag är en spelare som gärna sopar till bollen med händerna och handlederna, förvärrar jag problemet här. Överdrivet ser det ut så här. Och jag slår bollen väldigt långt till vänster, jag toppar lite grann. Svårt att slå ett bra slag därifrån. Men det är också en perfekt drill att ta reda på hur jag behöver jobba för att få kroppen att slå ett bra slag och helt enkelt ta bort den här flippen. Så vad jag vill göra är att träna på att ha händerna isär, slagskott eller svingar med hela systemet med. Jag borde kunna träffa bollen bra, jag borde kunna slå igenom hela slaget. Den borde gå någorlunda rakt med en bra träff. Är kontakten dålig, är riktningen lite kaos, det är svårt att få god kontakt som sagt, då är det någonting vi behöver jobba på. Så drillen är inte svårare än att bygga samma känsla här. Isär mellan händerna, svinga och få iväg bollen. Så det är någonting du behöver jobba med. Är det något du har fått problem med, kommer du märka att du sprider bollen överallt. Träffarna blir dåliga, allt vad det nu är. Vad vi kommer göra är att härifrån jobba med samma känsla. Sätta ihop händerna. Jag är fortfarande skapa samma känsla med mitt fulla slag. Det är kroppen som rör sig, inte armarna och händerna. Och jag kommer ha mindre av det vi kallar en flip eller en early release. Eller vad det nu är. Det här är det bästa sättet jag någonsin har provat för att hjälpa spelare att bli av med sin tidigare release och istället slå bollen bättre. Så vi ställer upp. Vi ställer upp. Händerna isär. Härifrån. Ett så bra slag som möjligt. Så full fart som möjligt. Upplever att det är tufft med full fart. Ja, men då tar jag sakta ner det. Hittar känslan. Det är den jag är ute efter. Och bygger vidare därifrån. Så en perfekt övning för dig som har problem med early release, vill ha bättre kontakt med bollen, bättre kontroll på flykten och spela bättre golf. Prova det och se om inte det kan hjälpa dig.